Är den blockerad nu eller? Nej, nu är den inte blockerad. Nu är den inte blockerad, så har vi se om jag får den här. Sounds lost. Okej, okay, vi provar iPhone först. Nej! Vi såg just hur Björn Trädgård blev tagen från Turfölen. Orkar du förklara kort hur iPhone-buggen funkar? Grejen är att jag stänger av applikationen utan att stänga av GPSen. Och sen nästa gång jag startar GPSen, eller förlåt, applikationen, då tror den att jag fortfarande befinner mig på det förra stället. Och med någon anledning så glömmer den bort att jag ska ha ungefär 30 sekunders take over time. Men det gör ju inte så mycket. Ja, det är väldigt okay, praktiskt. Exakt samma sak. Ja. En liten förut hos iPhone-användare.